Är du inte trött nu? Är du inte trött nu? Är du inte trött nu? Tom jobbar har. Tom jobbar har. Tom jobbar har. Det har är trevligt. Det har är trevligt. Det har är trevligt. Jag måste försöka. Jag måste försöka. Jag måste försöka. Det var mitt fel. Det var mitt fel. Det var mitt fel. Är Boston säkert? Är Boston säkert? Är Boston säkert? Tom fyller 13. Tom fyller 13. Tom fyller 13. Tom fuskar aldrig. Tom fuskar aldrig. Tom fuskar aldrig. Alla början är svara. Alla början är svara. Alla början är svara.
Min bil är tysk. Min bil är tysk. Min bil är tysk. Jag har bra ögon. Jag har bra ögon. Jag har bra ögon. De skrattade åt mig. De skrattade åt mig. De skrattade åt mig. Din är värre. Din är värre. Din är värre. Tom hatar alla. Tom hatar alla. Tom hatar alla. Toms plan kraschade. Toms plan kraschade. Toms plan kraschade. Åt din mat. Åt din mat. Åt din mat. Tåget kommer. Tåget kommer. Tåget kommer. Döda mig inte, snälla. Döda mig inte, snälla. Döda mig inte, snälla.
Vi måste börja. Vi måste börja. Vi måste börja. Tom menade det. Tom menade det. Tom menade det. Människor är konstiga. Människor är konstiga. Människor är konstiga. Jag var väldigt sjuk. Jag var väldigt sjuk. Jag var väldigt sjuk. Det är min plan. Det är min plan. Det är min plan. Var är maten? Var är maten? Var är maten? Vi pratar inte franska. Vi pratar inte franska. Vi pratar inte franska. Du kanske träffar Tom. Du kanske träffar Tom. Du kanske träffar Tom. Du är experten, Tom. Du är experten, Tom. Du är experten, Tom.
Bakterier är mikroskopiska organismer. Bakterier är mikroskopiska organismer. Bakterier är mikroskopiska organismer. De kommer inte att tro mig. De kommer inte att tro mig. De kommer inte att tro mig. Det har är min katt. Det har är min katt. Det har är min katt. Tom förstår franska. Tom förstår franska. Tom förstår franska. Det är ett otacksamt jobb. Det är ett otacksamt jobb. Det är ett otacksamt jobb. Tom kom inte ihåg mig. Tom kom inte ihåg mig. Tom kom inte ihåg mig. De var stängda. De var stängda. De var stängda. Det räcker inte att vara rik. Det räcker inte att vara rik. Det räcker inte att vara rik.
Han duschar. Han duschar. Han duschar. Det är dåligt att stjäla. Det är dåligt att stjäla. Det är dåligt att stjäla. Tom överdriver alltid. Tom överdriver alltid. Tom överdriver alltid. Det är alldeles för farligt. Det är alldeles för farligt. Det är alldeles för farligt. Det är bortom mig. Det är bortom mig. Det är bortom mig. Jag är lite nyfiken. Jag är lite nyfiken. Jag är lite nyfiken. Är du där ute? Är du där ute? Är du där ute? Tyvärr var Tom inte ensam. Tyvärr var Tom inte ensam. Tyvärr var Tom inte ensam. Mary är fantastiskt vacker. Mary är fantastiskt vacker.
Mary är fantastiskt vacker. Vem vill veta? Vem vill veta? Vem vill veta? Vad du än säger, Tom. Vad du än säger, Tom. Vad du än säger, Tom. Liljorna doftar gott. Liljorna doftar gott. Liljorna doftar gott. Tom var min assistent. Tom var min assistent. Tom var min assistent. Min mobiltelefon ringer. Min mobiltelefon ringer. Min mobiltelefon ringer. Tom nämnde det inte. Tom nämnde det inte. Tom nämnde det inte. Tom vet svaret. Tom vet svaret. Tom vet svaret. Tom är en nykomling. Tom är en nykomling. Tom är en nykomling.
kisel är en halvledare. Kisel är en halvledare. Kisel är en halvledare. Tom vet allt nu. Tom vet allt nu. Tom vet allt nu. Jag ska gå och se. Jag ska gå och se. Jag ska gå och se. Det har låter väldigt intressant. Det har låter väldigt intressant. Det har låter väldigt intressant. Gjorde Tom detta? Gjorde Tom detta? Gjorde Tom detta? Vem startade kampen? Vem startade kampen? Vem startade kampen? Tom hade inget emot det. Tom hade inget emot det. Tom hade inget emot det. Han är en undergrad. Han är en undergrad. Han är en undergrad.